Hallå där, här har ni den berömda Örekilskartan. Vi kommer gå igenom de förändrade gränsdragningar som skett och alla nya områden som öppnas upp. Kartan visar vilka berörda pooler vi kommer gå igenom i kronologisk ordning. Är ni sedan intresserade av en specifik pool så finns det i beskrivningen timestamp för respektive pool som ni kan gå tillbaka till. Låt oss börja nu med Gatesand och ta oss upp för älven. Vi passerar här bron för gamla E6an som går precis ovanför Gatesand. Precis ovanför Gatesand så kommer Kovanehöljan. Och så, som ni ser så finns redan här ett område som är förändrat. Och att det är gulmarkerat betyder att vi fortfarande är på det som är B-sträckan utav Örekilsälven. Det är ett litet område som öppnats upp. Men det gör nu att man kan fiska av den här svängen på ett bättre sätt än man kunnat göra tidigare. Och nu koll på gränsdragningar. Alla gränser är markerade med en start- och stoppskylt, nedre och övre gräns, typ som den här. Längst till höger här ser ni rödvikkeepern Stefan Rönnberg som markerar vad startskylten kommer vara. Övre gränsen för poolen 22 Kovanehöljan. Låt oss ta oss upp för älven mot sammanflödet för att se nästa förändring. Precis ovanför sammanflödet så ser ni järnvägsbron här. Och på västra sidan här utav stranden har man öppnat upp ett nytt område. Och det är ganska stort där. Det går förbi hela Gunnarskölja upp till nästa bro. Det gör att det är ganska enkelt att hålla koll på var gränsen går. Det är alltså från bro till bro. Låt oss ta oss vidare upp för älven mot Ringebergshöljan och sedan mot Dön för att se förändringen där. Som ni ser så har vi filmat ganska tidigt på våren här. Och det var väldigt medvetet. Det är för att man ska överhuvudtaget ha en chans för att se älven. För när bladverken slagit ut så är det nästan till omöjligt att skaffa sig en orientering på vart man är än. Det blir nästan som en liten djungel där nere. Vi har ju nu kommit fram till Dön. Låt oss nu fokusera på den förändringen som har skett just här. Men jag tänker så här. Det kanske är lite bättre att vi tar oss ner på marknivå för att se förändringen lite tydligare. Nu står vi på inloppet till Dön. Precis ovanför där. Jag vet inte om ni kan se det, men där har ni stolpen med skylten som pekar pool 8 som representerar Dön. Precis nedanför så har det träet som sticker ut rätt över. Och från och med år då så kan man fiska från andra sidan och det gränsen kommer gå i stort sett. Det här träet pekar rätt över ner dit. Och så hela vägen ner förbi Dön, Lerhöljan, ända vägen till Ringebergshöljan här. Så det är en ny av de nya pooldragningar eller gränsdragningar som är gjorda för i år. Och det ska bli jätteintressant. Låt oss nu få en övergripande vy över området som blivit förändrat. Här ser man tydligt förändringen som sträcker sig från inloppet i Dön hela vägen ner till Lerhöljan. Här ser ni flyttfåglarna ta sig 2 orienteringsvarv över älven innan de far vidare till sitt semestermål. Låt oss fortsätta från Dön mot Fura och sedan vidare mot Bresten och se vad som har skett där.
Här flyger vi in på utloppet och nacken på en av de mest berömda poolerna i Örekilsälven, Fura. Är ni sugna på fisketips, flygval och linval och vilken typ av spön man fiskar med här, och även i de nästkommande poolerna längs med älven, så finns det en video i slutet på den här filmen med direktlänk. Precis ovanför Fura så har ni en Brålands gård med den nya trappan som går hela vägen ner till Fura som ni ser. Förändringen som har skett sträcker sig hela vägen fram till inloppet utav Fura. Och det som har skett är att man har faktiskt omvandlat hela den här sträckan till enbart flygfiske. Till vänster här så ser ni en skogsdunge. Och när älven blir riktigt stor så är det faktiskt en liten arm utav älven som sträcker sig genom den här skogsdungen som är fiskbar. Och precis som på fiskekartan så är enbart flygfiskesträckor markerade med ett vitt vågmönster, precis som här i filmen. Låt oss ta oss vidare upp över älven. Ifrån Bredsten här nu, vidare upp till Livesand, Svarteränna och Hägga. De här poolerna är välkända och finns beskrivna med fisketips i videon som jag nämnde tidigare. Men som sagt, ni hittar direktlänken i slutet av den här filmen. Det här nya området sträcker sig hela vägen fram till inloppet utav Livesand och går med strandens östra sida längs med Svarterännan. Kom ihåg nu att i den här videon så visar vi bara de nya förändringarna och områdena som har tillkommit. Den här gränsen går vidare upp hela vägen upp till Hägga som är faktiskt sista poolen, eller första poolen, beroende på hur man tänker, på Örekilsälven. Och här uppe ser ni fallet och poolen direkt nedanför som är absolut förbjuden att fiska. Gränsen går till spetsen utav ön. Och det var sista poolfilmningen, den sista gränsdragningen. Hoppas det varit upplysande. Lite mörkt nu, jag hoppas ni ser ändå. Och tycker ni att det här var bra så gärna en thumbs up. Det hade varit uppskattat. Och har ni inte prenumererat på kanalen så var jag jätteglad om ni ville göra det. Om ni tycker att det här är material som passar er så kolla. Annars kan ni inte göra det. Ha det gott nu och hoppas vi ses i vattnet.